Vi skrev till varandra lite sporadiskt från och ingenstans, så skrev du och frågade om vi skulle träffas i Helsingborg. Men första gången som vi såg som vänner och allt eftersom tiden gick, så sågs vi nästan varje dag. Och det började bli mer känslor på dig på min sida, och det vet inte hur det var för dig. Jag såg då från början vilken underbar kvinna du är och vilken kärleksfull underbar mamma du är. Att nu får kalla dig min fru är som taget från en saga i mina ögon. Det är helt fantastisk och underbar på alla sätt. Du är en underbar mamma, fantastisk och trygg vän, men en helt underbar fru. Jag ser fram emot fler sporadiska äventyr med dig och fortsatt massa glädje och skoj. Jag älskar dig. Sen vill vi veta vem det är som har byxorna där hemma. Det vill säga, vem bestämmer oftast där hemma? Vem anser ni håller bäst koll på inköpslistan när ni ska handla hem vardaglig mat och sådär? Vem städar bäst och mest noggrant där hemma?